Hui, livslängden för vilddäcket rubber gold 5000 antas vara normalt fördelad med medelvärde 3600 och standardavvikelse 600. Som ni ser här i mitten, där som jag gnuggar där nu, 3600 och sen plus 600 så varför ni fick 4200 minus 600 så därför att ni fick 3000 där. Har jag sagt 4200 hoppas jag. Hur stor del av däcken kan köras mellan 3000 och 4200? Så betyder mellan dessa. Den. Och i er formelblad så ni har den här också. Alltså den här mellan dessa. Minus och plus. Första minus och första plus. Så är det 31. Om man skriver här nu då svaret 34, inte 31, 34,1%. Adderar vi med 34,1%. Så får vi 68,2%. Så formelbladet har svar åt er. Behöver bytas före 3000, så det betyder att det ska vara, den hinner inte till 3000, så vi pratar om den här delen. Så från så har vi 3000 är 13,6%. Adderar vi med 2,3%. Vad blir det? 15,9. Ungefär 16% blir det. Ibland det finns sådana, det finns fel i produktionen. Så kanske ungefär 15% som är, hinner inte bli 3000 mil och det, de är utslitna redan. Men det finns också ungefär lika många som hinner mer än 4200. Ja, så är det med produktion.